Hey, hey, hey. Han är lite oj. Han är lite blyg eller? Ja, vakta lite. De här är ju på hugget alltså. Han är bara 7 månader. Jaha. De är ju de samma ägare va, eller? Ja. Ja, de är låtsasbröder. De är helt outtröttliga. De små? Ja. Seriöst? Ja. Jaha, jag trodde du skulle vara tvärtom. Ja, nej, hon är lat. Jaha. För det mesta. Vad ska jag nu, va? Hur roligt? Ja? Va? Kom där. Hur gammal är din? Hej, hon är 2 år.